Nu följer tre tal från arrangörsgruppen som jag nämnde i inledningen. Och därmed vill jag be att få överlämna ordet till Titanic-experten och fartygshistorikern Claes-Göran Wetterholm. Varsågod. Eders majestäter, herr talman, herr statsminister, herr civilminister, ambassadörer, mina damer och herrar. Efter Titanic-katastrofen 1912 hölls två stora sjöförklaringar, en i Förenta staterna och en i Storbritannien. Några månader senare var förhören avslutade och rapporterna skrivna. Inom 6 månader börjades en process som resulterade i att hela världens sjösäkerhetsregler ändrades. Och det som vi känner som SOLAS, Safety of Life at Sea, att skapas. Aldrig, sa man, ska en Alma Pålsson med 4 barn komma upp på däck bara för att upptäcka att det inte fanns några livbåtar. Hon dog med sina 4 barn. Hennes man i Chicago fick det chockerande beskedet att hela hans familj var utplånad. Därefter måste det finnas livbåtar till alla. Det måste finnas ett helt annat säkerhetstänkande. Det måste finnas klara och tydliga regler, blev det klara budskapet. På så sätt kom katastrofen att medföra någonting oerhört positivt. De döda dog inte förgäves. Sjöförklaringarna skedde i auktoritära samhällen utan allmän rösträtt. Inte desto mindre var förhören öppna och allt trycktes direkt, allt gick att läsa. Det kom fantastiska index där varenda person som utfrågats fanns med. Det amerikanska förhöret är på drygt 1100 sidor. Det brittiska innehåller över 26 000 frågor. Efter Estonia trodde jag att det skulle bli ett förhör, vilket kunde ha klargjort otroligt mycket. De som kallas måste under ed svara på frågor. Men nej, det blev aldrig ett förhör. Istället en rapport med mycket hemlighetsmakeri som efter 3 år kunde ges ut. Det går inte att veta vem som säger vad. Alla namn är dolda. I korthet precis raka motsatsen till de öppna förhören efter Titanic. Någon säger mig då att Estonia var inte ett svenskt fartyg. Därför kunde inte ett förhör hållas i Sverige. Jag svarar att som med Titanic fanns komplicerade ägarförhållanden. Hon var registrerad i Storbritannien. Men hon var amerikansk ägd. Alltså är det här inte något argument. Det handlar om man vill ha ett förhör eller ej. Och att många handlingar efter Estonia är hemligstämplade är för mig en gåta. Estonia var ett civilt passagerarfartyg och därför är det synnerligen märkligt att vissa delar av tragedin hålls hemliga. Den 27 november 1944 bombades det norska fartyget Rigel vid Kötta på den norska västkusten mellan Trondheim och Bodø. De engelska flygarna ansåg att det var ett tyskt trupptransportfartyg, men det av tyskarna tagna fartyget var packat med fångar på väg till tyska läger. Kaptenen försökte strandsätta henne och fören rände upp på en klippa. Full panik utbröt. Och det kom att bli Norges största sjöolycka. Mer än 2300 människor omkom. Där låg Rigel i många år med sin grymma last. Men 1969 fick hon besök av svenska amatördykare som började plocka upp likdelar. Norska myndigheter fick nog, skickade dit egna dykare som bärgade alla mänskliga kvarlevor som kunde hittas. 1011 döda gravsattes på Kötta kyrkogård under hösten 1969. Man frågade sedan dykarna om det inte var svårt att ta hand om så många döda. Nej, svarade de. Det var vårt jobb.
För 55 år sedan kunde man således ur havet bärga och begrava långt fler än de som omkom på Estonia. För någon frid finns inte för Estonia. Jag har full respekt för de som önskar att Estonia ska betraktas som en gravplats. Men framtiden kommer inte att bry sig om våra lagar eller vad vi tycker och tänker om henne. I framtiden kommer att gå expeditioner till henne, legala och illegala, liksom det kommer att gå turistresor dit, precis som det gått turistresor till Titanic på 3800 meters djup och till och med till Bismarck på 5000 meter. Bara i Östersjön finns vrak med tiotusentals döda och dessa fartyg har besökt av mängder av dykare. Djuphavstekniken utvecklas med dramatisk hastighet. I somras gjordes en expedition till Titanic med hjälp av fjärrstyrda robotar. Och nu handlar det inte om utan när sådana andra och expeditioner går till Estonia. Hon vilar på internationellt vatten men endast på omkring 80 meters djup. Och inget hindrar dykare från andra länder gå ner till henne eller filma henne med robotar. Men med den i flera stycken lögnaktiga och felaktiga officiella Estonia-utredningen finns dock ett litet ljus. Efter Titanics förlisning utpekades på båda sjöförhören kapten Stanley Lord och hans fartyg Californien ut som skyldiga. Fartyget påstods ha legat i närheten av olycksplatsen men aldrig kommit till undsättning. Det var helt felaktigt och det har varit en mycket kontroversiell fråga i berättelsen om Titanic. Detta fick dock det brittiska transportministeriet att 80 år efter katastrofen öppna fallet igen. Och 1992 kom en ny rapport som fastslog att Lord var oskyldig. Kalifornien befanns inte alls nära Titanic och hade aldrig kunnat undsätta de nödställda. Och det är detta som ger mig en smula hopp att det ska komma en dag när vi får en ny utredning, en hederlig och genomskådande utredning som inte tar hänsyn till nationella eller politiska intressen utan gör en utförlig, ordentlig genomsyn av det som hände. Och då kanske vi får veta varför Estonia sjönk. Om Titanic så säger man "Remember the Titanic". Om Estonia säger "jag minns Estonia", det är vi skyldiga de som omkom, de som drabbades, oss och vår framtid. Tack så mycket.